1156 uppgiften då. Den här är XR i nämnaren, så man behöver ett speciellt sätt att räkna upp den. Den som är gemensam med dem är att x måste vara bli i täljaren på något sätt. Men det är en division, så när man pratar om division så motsatsen på den är multiplikation. Så x vill jag gå ut, så jag måste multiplicera täljaren med x. Och på andra sidan också. Så har jag de här två nu. Den här två blir det ett. Så har jag bara så 72 kvar där. Så har jag 24x istället där. Nu är det som bekant. Så vill jag ha x som är bara 1x. Så dividerar jag med det med 24. På andra sidan också 24. Så har jag x är lika med 3. Vill man, har man svårt fortfarande att x är på höger led, så flippar man som jag har sagt tidigare. Okej, då har vi 18 då. Ska bara göra så här så att det blir. Aha. Ja, det går inte. Ska bara göra så här. Är lika med. Orton. Det vill jag göra med x. Okej, som vi har gjort med a. Så vi ska multiplicera täljaren med x. Därför vi vill bli av med x där i nämnaren. Och på andra sidan också här x. Så har vi 0,30. X är lika med 18. Som vi har gjort kanske tidigare är att man dividerar dem båda med 0,30. Om man använder miniräknare så det är inga problem, men har man ingen miniräknare i handen, den här blir 1 nu, då flyttar man den här 1 kommatecken där, så blir det 180 där. Så har vi x är lika med 180 dividerat med 3 istället. Då är det 60. Okej, okay, se. Nu ser vi att vi har minus 62 där, eller negativ 62. Om ni har den, ni måste bli av med den först innan ni kan röra x. Som jag har sagt tidigare, det måste vara plus och minus först ni ska röra. Så vi ska göra det. Vi har negativ 62. Då har vi positiv 62 på andra sidan med. För enkla så har vi 5,8 dividerat med x är lika med 58. Då har vi x där nära. Kan multiplicera täljaren med x och på andra sidan med x. Så ser vi att den här är blir 1. Så har vi bara 5,8 där. Är lika med 58x. Jag vill ju ha x ensam där. Så dividerar jag med 58. Det är samma sak här. 58. Använder ni miniräknare. Då har vi 0,1. Men jag föredrar att förkorta dem. Dividera båda med 5,8. Precis. 5,8. Så får jag en tiondel. Alltså en. Ni förstår det. Så gör jag så här. Och. Nu är Dino då. Som jag sa. Kan vi titta här nu. Vi har 12 där. Som ni ser 12 där. Alltså det är positiv 12. Och sen ni har division där. Den här är division. Men jag måste också säga att ni måste använda för att bli av med först den som är addition eller subtraktion. Och det positiv 12 där är en av dem. Så vi har minus 12 där. Vi har också minus 12 där. Okej, okay. Så har vi den här blir 0. Så har vi 44. Alltså det positiv fortfarande är lika med
88. Och sen, som vi har gjort tidigare, så multiplicerar vi med x där. Täljaren. Den här blir 1. Så har vi 44 är lika med 88x. Och då dividerar vi den med 88. Jag vill bli av med 88, så jag vill göra det till 1 på andra ledet också. Det här är 1 nu. Så har jag x är lika med 1/2 eller 0,5. Väljer ni att skriva 0,5, det är också okej.